Ja, det är väl bra. Mamma, jag vill inte vara kvar här. Hon är jättekonstig. Mamma. Hallå. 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 Nej, men har du redan talat färdigt med mamma? Det bröts. Bröts? Det är ingenting att bry sig om, förstår du. Det händer ofta här på landet. Ska du inte gå och lägga dig nu förresten? Det är dags för det. Glöm inte borta tänderna bara. Nej, men god morgon! Har du sovit gott? Ja. Aha, här finns det frukost. Varsågod. Vill du ha flingor och mjölk? Idag skulle jag behöva hjälp med en sak. Tror du att du kan hjälpa mig med det? Ja. Du förstår att jag var ute och högg lite ved i morse. Till hjälp med spisen. Och nu skulle jag behöva hjälp med att lägga den under presenningen där ute. Kan du klara det, tror du? Ja. Det gör du på nolltid.
måste bort. Jag sa ju åt dig inte ta in den i huset. Och nu har den kissat i din säng. Nu ska den dö. Nej! Och nu är det din tur. There's a change in the forest. There's a silence that will grow. Take me down to the lake now, when the sun is hanging low and the water lays perfectly still. There's a change in the forest. There's a silence that will grow. Take me down to the lake now, when the sun is hanging low and the water lays perfectly still.